Väljarnas förtroende för statsminister Stefan Löfven ökar medan det minskar för oppositionsledaren Anna Kinberg Batra. Det här visar en opinionsmätning från Sifo. Allra störst är förtroendet för centerledaren Annie Lööf. Regeringen styr i minoritet och kan aldrig vara säker på att få igenom sina förslag i riksdagen. Under året som gått har det varit flera bakslag. Men bland svenska väljare har förtroendet för statsminister Stefan Löfven ökat under det senaste halvåret. Sifo har frågat knappt 1000 personer. I maj var det 35% som uppgav att de hade stort eller mycket stort förtroende för Stefan Löfven. I december var siffran 43%. Jag brukar bara notera de här siffrorna. Klart, alla vill ju naturligtvis ha bra siffror, men det är inte det som är avgörande för mig. Avgörande är att göra ett arbete som ett samhällsbygge som gör att människor känner framtidsro i vårt land. Jo, jag tycker förtroendet är stort. Han verkar som en klok man, tycker jag. Jo, jag har ett framtidsförtroende, för det har jag. Jag tror på en att kombinera arbetslivet. Under samma tid har förtroendet för Moderaternas Anna Kinberg Batra sjunkit. I maj hade 45% stort eller mycket stort förtroende för henne. I december hade siffran sjunkit till 40%. Mätningar kommer och går och det är vardagen som gäller. Jag vill leda nästa regering för att leda den förändring som Sverige behöver. Jag tror att vi måste vara ännu tuffare i integrationspolitiken. Vi måste vara tuffare mot i bidragsfrågor, i arbetsmarknadsfrågor och trygghetsfrågor. Samtidigt har en av de andra borgerliga partiledarna gått i motsatt riktning. Centerpartiets Annie Lööf. Hon är idag tillbaka som den partiledare som har de högsta förtroendesiffrorna i Sifos mätningar. Annie Lööf går hem i rutan och på ett sätt som kanske Anna inte gör alla gånger. Hon har ju visat ganska bra på sista tiden att jag tycker att hon framför sina åsikter väldigt väl. För de övriga partiledarna är skillnaderna inte så stora sedan i våras. Liberalernas Jan Björklund ligger kvar på fjärde plats.